Nu är vi här igen. Mm. Ja. Mitt i värmen, eller jag som är varm. Det är varmt inte igen. Varmt, tycker du? Ja, men alltså värmen har ju börjat komma tillbaka. Ja, fast den är ändå liksom så här. Nu tycker jag den håller sig lagom. Ja, jo, jag håller med. Det är inte så här 42 grader. Det är kanske jag som har resfeber. Jag tror det. Du ska ju resa långt idag. Just nu. Nej, inte idag. Jo, just nu när avsnittet är släppt. Så sitter du i en bil och lyssnar på just exakt det vi pratar om. Ja, då sitter jag i en bil. Nej. På väg till Stockholm. Så långt är det inte. Fast det tar ju ändå 5 timmar att köra. Ja, men alltså, har man en barn med sig, då är det ingenting. Nej. Tycker jag. Utan barn och man, då allting går det lugnt. Nej, men barn i alla fall. Ja. Är man 2 vuxna så är det liksom lugnt. Ja. Det är jag och Johanna som ska på Lady Gaga. Yes. Kanske jag som har resfeber. Men... Var du resfeber för? Nej, inte resfeber, men jag menar jag måste ju packa och sånt. Klockan är ändå... Packa? Du ska vara borta ett dygn. Nej, men alltså, jag måste ju ändå packa det jag ska med mig. Jag måste packa de kläder jag ska på mig. Jag vill inte gå naken på Lady Gaga, det är lite tråkigt. Du ska ha en sån här köttklänning. Var ja, inte Lady Gaga som hade det? Fy. Ja, det känns lite varmt när det ska vara 30 plus. Liksom. Ja, det kanske är dumt. Så det hoppar jag. Ja. Men, alltså, nej, men, men det blir kul. Nej, det är inte resfeber. Men som sagt, the stress. Liksom. Det pirrar lite. Nej, det vet jag inte heller. Men the stress. Ja. Man vill bara vara klar och känna att nu kan jag åka. Så är det. Ja. Du brukar också ha det om du ska åka någonstans. Lite grann. Eller? Fast du packar ju liksom 10 minuter innan man drar. Typ. Jag packar ju på väg till planet. Mm, eller på väg till destinationen. Ja, nej, men jag kommer ihåg, nu var det ett tag som man typ reste utan barnen. Men jag kommer ihåg när vi bodde i Stockholm och jag reste mycket mer än vad jag gjorde nu. Och när man ska åka till London eller man ska till Amsterdam eller någonting och då hade det så fruktansvärd separationsångest från barnen. Jag tyckte det var så jobbigt. Ja, nu pratade du om innan bara, men ja. Nej. Alltså, Ebbe var kanske inte född, men Elle och Elton var ju födda. För jag kommer ihåg att vi bodde i Stockholm. När jag hade en taxi som väntade utanför mig. Och så jag skulle till Arlanda. Och då, när jag gick ut, då ville jag typ gråta. Jag men då skulle du ändå vara borta typ så här 4 dagar. Jag får ju knappt vara borta i 2 dagar. Så att en natt, då har jag faktiskt inte separationsångest. För det är typ, nej, det är ju sånt du gör det är typ som när jag jobbar, typ. Så att det är inte så grej. Men så är det. Men det blir kul. Så ni får ha kul där hemma. Och sen får väl, tänker jag, du kanske behöver ett break sen också. Ja. Det är något kul. Jag ska ju en vecka till Malaga nästa vecka. Nej, det ska jag inte. Nej, men jag har mest jobb ångest. För det känns som att jag inte kommer kunna jobba så mycket. De här 2 dagarna. Och det gör inget, Johannes. Det är mitten på juli. Ja, fast jag har jättemycket ändå just nu. Men det ger sig. Man får ta 2 dagar och vara med sina barn. Det är helt okej. Ja. Så det blir bra. Ja, det kommer bli bra. Men vad har vi gjort då? Har vi bockat av mig på vår bucket list? Ja, det har vi. Vi har ju varit alltså, lite så otippat. Typ. Det var ju absolut ingen bucket list. Men vi var ju tillbaka till Husum. Ja, just det. Till deras jättefina lekplats i helgen. Piratlekplatsen. Ja, jag vet inte vad den heter. Men det var ett piratköp och det var en massa fina grejer. Jättefin. Helt ny känns det. Och utegym är det också där. Utegym också. Så vi bara tänkte vi gör något och så drog vi dit. Och så gjorde vi något som man typ aldrig gör nu för tiden. Vi körde så här spontan påhälsning av våra kompisar och deras föräldrar. Ja. Och bara så här, men vill ni käka middag? Absolut. Och så bara, du vet, så här. Som man inte alls har planerat. Det gör man inte så ofta längre. Det var jättetrevligt. Och det var jättegod mat. Ja, det var det verkligen. Marita kunde laga mat i hela kompaniet. Ja. Så det var jättebra. Rutinerad. Ja, nej men det var gott. Och kul. Mm. Sådär. Sen har vi inte bockat av så mycket mer. Jag har ju varit på en annan lekplats. Det blir ju lite så med barnen och sommarlovet. När det är sånt här väder också, typ... inte kanske jättevarmt badvänligt, tänker jag. Då blir det lekplatser och utflykter och grejer. Och då drog vi till Järved och hittade en liten gömd lekplats i skogen där. Jag vet faktiskt inte vad den heter, men den ligger vid en fotbollsplan. Men ligger den nära det här
Nej. Pumptracken. Nej, inte vad jag vet. Den, för den vet inte jag var den ligger. Men det här den skulle jag vilja besöka. Jo, men dit får vi också åka. Ja. Men nu åkte vi bara till liksom en vanlig lekplats. Oh, och den var jättefin. Ja. Med tanke på Järved. Jag måste bara säga det. Vet du vad jag hörde idag? I Järved. Järved. Där, ja. Inte Hed. Nej. Järved. Där finns en Ica. Aha. Som har öppet hallen. Dygnet runt. Det är, det är så de har self-service. Drop-in. Ja, exakt. Drop-in, det är väl nej, self-service. Nej, men alltså drop-in typ själv. Alltså man ja, går man signar ensam. Med bank-ID och så går man in. Det är skitfett. Det är det är lite coolt. Ja. Jag vet inte om jag tycker... Jag vet inte vart inne med den Ican, tror jag. Det är vanlig... Kanske en gång i hela mitt liv. Min mamma bodde ju där en kort period. Ja, just det. Och jag har nog varit där. Jag kommer faktiskt inte alls ihåg. För det är ju som en vanlig butik på dagarna. Jaha, fram till typ 21 eller vad det är. Det är ju faktiskt rätt smart. Det är riktigt bra. Jag hoppas det funkar bara. Ja, det. Min tanke var... Ja, men de har väl övervakning och så vidare. Alltså, ja, det lärde mig. Jag tror också att jag tror inte den här typen av butik hade funkat i Stockholm. Nej, det är lite flockande för ungdomar och sånt ska jag kunna tänka mig, jag vet inte. Men i och med att man loggar in med bank-ID, då är min fråga, kan man köpa snus där dygnet runt, tror du? Nej, det är klart man kan. Men det har ju macken i nästan öppen. Jo, fast den är inte öppen dygnet runt. Ja, men typ nästan. Om jag vaknar 4:30 och bara, shit, jag har ingen snus. Ja, Hannes, du kliver inte så upp klockan 7, så det är ingen risk, tror jag. Nej, jag tror men man vet ju aldrig. Ändå. Det kanske är. Men sen får vi se. Nu ska vi ju också på bröllop här efter någon vecka. Så, så då är det svårt att göra mycket på våran bucket list, tänker jag. Men vi har ju några så stora... Jag tror Skule blir typ nästa grej för oss. Att vi ska spana in lite grann. För det är ju ganska nära och tillgängligt. Man behöver inte planera superhårt. Det är inte som... Alltså Ulven måste man ändå planera så här och åka och så. Så det får vi köra sen när vi har gjort allt vårt roliga här nu. Och på tal om det så har vi ju en gäst idag, eller två. Vänta en sekund. Uh-huh. Jag har en överraskning till det. Oj. Så här i soffan. Titta här. Nu kom asken upp igen. Här får du en sån som är din favorit. Detta är en crème brûlée Skule. Alltså den är så fin. Jag tar en café au lait. Vi hade kvar några fortfarande. Men det där är din favorit. Det här är min. Mm. Ja, men det är alltså... Vänta. Vill jag om det? Ja, denna gången ska det bli bättre. Lyssna nu. Jag tror det här var bra. Jag kan göra ett försök också. Mm. Nej, men Jonna och Filip som har Fabriksgatan 21. Ja. Och Skule choklad. Mm. Jag vet inte, nu kommer jag inte ihåg vad hennes skönhetsgrejs heter. Men det får ni höra om en stund. Mm. Salongen kallar vi för, eller butiken eller vad man nu vill säga, lokalen. Det är som en, man kan säga att det är som en samlingsplats liksom, för lite olika grejer. Ett kollektiv när det kommer till salong alltså här, och företagen, ja, hälsovård eller vad fan säger man? Ja, fast det är ju podden har ju, den där Rysarpodden har ju, de har ju lite kopplingar dit. Ja. Det är butiken som sagt med choklad. De har lite tavlor där som någon konstnär hänger ut. De sålde keramik, vet jag, på invigningen. Så de har lite olika grejer. Mm. Så det är jättekul. Och vi är ju såklart glada att få smaka choklad. Ja, gud ja. Också. Ja, men då hör jag deras resa. Nej, alltså, det roliga med dem det är att de faktiskt inte... De är inte härifrån. De är inte härifrån. Jag trodde typ det. Eller jag vet inte vad jag trodde. Koppling till det här. Så det är ganska fantastiskt att de... För när du berättade att de är från Gotland, då tänkte jag, va? För dels pratar de inte gotländska så, alltså man hör ju inte. Så jag bara tog för givet att men de kommer väl från här omkring, tänkte jag liksom. Ja. Jag vet inte alls. Men så det är ju extra roligt att få höra deras story, hur hamnade de här liksom. Så det ska bli kul. Det ska bli jättekul. Men du har inget annat så här som du vill innan vi kör igång? Jag har en rolig nyhet. Jag vet inte, jag kommer störa lite på nu. Mm-hmm. Men jag kommer säga det ändå. Mina Växjökompisar. Dina Växjökompisar? Är har du kompisar? Här just, men vad fan? Nej, men vi har du kompisar? Nej, men Växjökompisar. Vilka är det? The Ark. De är här nu. Är de här nu? Ja, och ska uppträda i Skule. Okej. Okay. De är ju tillbaka. Jag såg något om det, men jag visste inte att det var nu. Alltså, är det nu i helgen eller Grattis. Nu typ? Det är nu. Aha.
Så det är fett. Det är ju väl kul. Så, it takes a fool to remain sane. Okej. Ja. Det var Johannes nyhetsrunda. Ja. Nej, men, nu ska jag hugga in på min choklad. Ja. Mm. Bra där. Nej, här är den bästa, helt klart. Men, sen har jag faktiskt en riktig kompis som kommer upp hit också. En riktig kompis? Ja. Vem är det? Thomas Järvheden. Mm-hmm. Komiker. Mm. Han ska komma hit och uppträda. Mm, ja. Men då? Det vet inte jag. Jag återkommer exakt datum. Nej, men augusti, september. Ja, och det ska vara på O'Larry's. Mm. Eller som jag förklarade för honom. Det heter Olles. Olles, ja. Nu har du börjat lära dig. Ja. Det är bra. Så det kommer jag gå på. Är det inget annat sånt där? Vi har lite dålig koll, känns som. Det är för att vi ska åka iväg i och för sig, ja. Men det känns som den som där händer lite såna här konserter. Ja, och så, jag såg Käglarna ha haft en fantastisk uppvisning i helgen. Och i hamnen typ. I hamnen, ja. Trots att det var väldigt blåsigt och grejer. Ja, jag såg ju bara bilder. Jag hade också velat se det, alltså se det live. De är jätteduktiga. De såg ju sjukt duktiga ut. Så min bror var med där en kort period. Oj, vad otippat. Otippat. Robert. Nej, ska jag Filip. Nej, Filip. Det var så roligt om Robert var det. Det var väl ingen otippat. Han var så klätterapa. Han var ju för sig inte med så länge så att han typ började vara med på uppvisning och sånt. Men han, han tränade ett tag med dem. Coolt. Men vad det är... Ja, så jag var där och kollade på träningen. Jag måste prata med min bror. Jag har fler följdfrågor som du kan svara på, tror jag. Okay. Om just det. Men kul, otippat, men coolt. Det är det. Men du berättade någonting för mig också om att du har ju spelat innebandy nu. Du har väldigt innebandy-aura, måste jag säga. Ja, men grejen är så här, jag har sagt det till dig förut, men du bara glömmer sånt. Jag vet inte, eller som att du inte hör, jag vet inte alls. Men jag, nej, jag kan erkänna, jag har absolut ingen innebandy-aura, jag har ingen sport-aura överhuvudtaget. Alltså. Jo, då har du dart eller någonting. Nej, men alltså, det var ju typ så här, ja, när jag var 14, 15. Men du tyckte inte det var kul, det var mer en grej bara man skulle göra, eller? Alltså jag vet inte, det kändes, jag tänkte på det här om dagen så här, för att jag spelade med dem som var lika gammal som mig, några stycken, och så var det några som var några äldre i laget. Ja. Jag har ingen aning hur jag kom in, alltså det var mina klasskompisar som spelade, vet jag, Stina, Malin, bland annat. Så jag liksom halkade väl med. De behövde väl typ tjejer. Ah. Och bara, men ska inte du vara med? Så var jag med. Vi tränar ju på alltså, Gene-skolan, alltså hallen där liksom. Det är kul. Vet jag. Och vi åkte ju runt på matcher och grejer och får med någon minibuss och lite sånt där liksom. Men det är sommar, och jag körde ju all in. Det var ju stenhårt liksom. Hade du en sån här chockad klubba? Men sen vet jag inte om jag var så här bra eller så. Det var väl kanske inte. De andra tjejerna, de var ju lite så här fotbollstjejer och lite så här, men det var ju kul liksom. Var din mamma eller pappa med? Men det var ingen lång period, det kan jag känna. Okay. Det var kul om man kunde se. Nej, det var faktiskt inga föräldrar med då. Alls. Nej. Inte när man var på bortamatch. Men på hemmamatch var det säkert det. Jag vet faktiskt inte. Okay. Jag ska fråga min mamma om hon har varit på någon innebandymatch. Har med tanke på aura, vad har jag för aura? Har jag en spot-aura? Nej, kanske en golf-aura. Lite grann. Men, men jag är inte bowling-aura i alla fall. Jo, det har det. Nej, men nu skulle du säga nej. Det är klart, men det har det ju. Nej. Det är lite gubbigt. Det är ju golf också. Lite så att jag har en gubbaura. Det är ingen specifik sport. Utan jo, men jag menar att just för att de är det så är det ju lite... Men jag tror så här, okay. Om man inte vet att du spelar... Men då har jag typ biljardaura också, känns som. Då är det. Ja, nej. Nej. Det är lite mer sunkigt, känns det som. Okej. Okay. Jag ber om ursäkt till alla biljardspelare. Nej, inte så, men jag menar bara så här, man tänker typ så här som på film, då är det så här i amerikanska så här, lite mörka ställen så lite in the hood liksom. Nej, jag vet inte. Det brukar alltid vara i några källor och sånt där också som det är så här biljardbord och grejer. Ja. Jag vet inte, det bara känns så. Men det är också, borde vi egentligen skriva upp på bucketlisten. Jag tänkte på det här en dag när jag åkte förbi museet, att vi borde spela bowling med barnen, för de har aldrig gjort det. Just det, för det finns en bowlinghallen här. Hallen där uppe, jag har inte ens åkt förbi det, men det är ovanför museet, va? Om det är så mycket eller att bakom se. Där liksom. Ja, så kan det vara kul. Nej, men jag vill veta vad de har för träslag och hur de oljar banorna. Mm,
Så jag har lite... kanske de inte vet, de som jobbar där då, men det får man väl höra. Det är ju klart de vet hur de håller banorna. Vi skriver upp det på listan. Ja, det där ska bli det kanske blir en höstgrej. Ja. Men hörde, ska vi ta och köra igång intervjun? Chokladen är slut, så nu kör vi. Nu kör vi intervjun. Varmt välkomna hit, Jonna och Filip. Tack så mycket. Tack. Vad kul att ha er här. Mm. Det känns kul att vara här också. Jättekul att vara här. Och ni är ju helt, det är ju, vad ska man säga? Ni har ju precis kört igång er, vad säger man, galleria? Nej, jag vet inte. Oj, det var men er butik eller hälso... Vad kallar ni det för, kanske man ska fråga istället. Ja, vad har vi något namn på det? Salong och butik. Det låter ju förståeligt. På Fabriksgatan 21 här i Örvik. Kul! Ja. Hur känns det? Det känns jättekul att göra det. Det är någonting som jag har drömt om i flera år att göra. Och starta upp någonting större. Liksom. Just det. Så jag var på jakt ett tag efter en större lokal. Och sen så snubblade jag över den här. Och sen så körde vi. Det var inte alls planerat att det skulle hända nu. Nej. Just det. Men så blev det. Kul, ja. Och ja. När premiären var ju, eller invigningen var... 28 maj var 28 den. Maj var det. Men vi fick lokalen i början av april och sen så... Ja, du jobbade ju på bra... Ja, det har varit mycket bygge av behandlingsrum och ja, sådana grejer. Just det. Mm. Det är ju fler som jobbar där. Som... Mm. För det var helt, vad ska man säga? Ja, helt öppet. Helt öppen lokal liksom. Precis. Mm. Just det. Så du och några andra, ni byggde upp 4 stycken behandlingsrum. Oj. Vi lovade ju tjejerna att de skulle få rum att jobba i och inte sitta bakom skynken som vi satt i den andra lokalen. Det funkade ju jättebra när vi var få, men det är skönt att ha sitt eget space. Liksom. Ja, men klart, precis. Ja, jag följde ju den här lite inför renoveringen på Instagram och det var ju lite spännande. Och så var vi på invigningen. Det var ju väldigt kul, det var ju mycket folk. Alltså jag tycker det var mycket folk. Det var ju kul, det är ju jätteroligt. Jag tror jag räknar på ungefär att det kom en 200 pers eller någonting sånt. Så det var jätteroligt. Fullt upp. Ja, men och det är kul att folk liksom nappar när man gör något sånt där. Ja, men vad är det för verksamheten ni har i den här lokalen nu då? Vad är det som finns hos er liksom? Ja, tanken med själva lokalen, det är väl vi 6 stycken företagare som har egna salonger. Just det. Och sen så har ju du ditt. Ja, jag kör ju mitt i butiken då. Skulechoklad. Fantastiska praliner. Ja, den har vi testat. Ja, just nu säljer vi bara chokladpraliner, men förhoppningsvis ska det bli lite annat smått och gott. Spännande. Ja, vi får se vad som... Det går ju mycket, men... Men om man kommer till Fabriksgatan 21, då kan man käka choklad. Man kan fixa naglarna. Ja, precis. Alltså, vi har ju i stort sett allting inom skönhet har vi, förutom botox och fillers. Och vi har... Ja, men det är det vi inte har. Och inte frisör heller. Inte. Nej, för det har vi en precis bredvid. Och det finns en hel del frisörer i den här stan. Så det men det här med fillers och botox och sådana saker, är det någonting som ni kommer ta in? Eller liksom, är det någonting som... Jag vet, i Stockholm är det liksom i ropet. Men det är en annan utbildning va? Eller man måste man måste vara sjuksyrra för precis, jag tror att det är lite mer medicinsk behandling om man säger så. Men jag tror faktiskt inte det. Det finns några stycken som är riktigt bra i stan och jag tänker att de kan få ha sina... För, ni, för jag tänker listan på det som ni har är också jättelång. Alltså det är ju hur mycket som helst. Ja, det är alltid från fransar och lashlift och browlift och vi har naglar och tandblekning och... Jag känner att jag måste gå dit på renovering. Ja, men det låter bra. Ja, men det verkar ändå finnas ett behov. Jag vet inte, i och för sig så finns det väl inte jättemånga salonger på det sättet. Fast det finns en hel del ändå. Det finns ändå några, vet jag liksom. När vi flyttade upp hit från Kalmar för snart 5 år sedan, då trodde jag ju inte att det kommer aldrig gå, tänkte jag. Så bara, men jag testar och ser och marknadsför mig liksom. Och det small ju på en gång. Men har du kört men vad har ni varit innan? Det är inte var hemma utan ni har haft en tidigare. Jag började hemma i Domsjö där vi bodde först, nu bor vi ute i Skula. Men för jag tänkte ju som sagt att det skulle ju inte bli så mycket. Så jag pendlade ju 10 dagar i månaden till Kalmar. Första 3 månaderna. Med alla grejer hade jag en liten väska. Och sen så drog jag iväg till Kalmar och så jobbade jag för att jag ville
ja, men ha en säker inkomst. Ja, och jag visste klart, att jag hade mina kunder, ja, som absolut inte ville att jag skulle flytta. Nej, just det, men du hade ju folk som hörde av sig i Kalmar och ville ha tid. Jaha. Ett ganska bra tag efter. Ja, liksom. Ja, men precis. Men, precis. Just det, ja, men det kan jag förstå. Mm. Just det. Så det gjorde jag första 3 månaderna. Mm. Och sen så öppnade vi upp på Nygatan 8B. Har jag för mig, bredvid Amica ligger det. Just det. Och då kände jag att nej, men jag kan inte ha det stängt 10 dagar i månaden. Hur ser det ut just för det. Folk? Att, ja, men här är en salong som aldrig är öppen. Nej, just det. Hur bra går det för henne? Ja. Exakt. Så då bestämde jag mig för att släppa Kalmar. Det satt långt inne, men jag gjorde det då. Och det är väl det bästa beslutet jag har tagit. Det är svårt att kunna göra via Zoom. Eller? Ja, det är det. Ja, exakt. Men do it yourself, men jag är med. Eller hur? Men då har du ju byggt upp en ny kundbas här då. Mm. Så som sagt, efterfrågan verkar ju finnas. Så det är väl jättebra. Det har gått väldigt fort, känns det så. Ja, det har det gjort. Det gick fort från att inte ha någonting tills du var egentligen fullbokad. Mm. Alltså, ja, men precis. Shit. Det är ändå härligt. Sen så flyttade vi till Trädgårdsgatan 5A. Och sen, där var vi i 2,5 år. Och sen så började jag leta en ny lokal. Då, för att det är så här, augusti 2022. Då har vi 4 företag här som inte har någonstans att vara. För att vi kommer inte förlänga den här lokalen. Nej, okay. Den var jättefin och mysig och allt sånt där. Men lite för liten för oss. Vi kunde inte utvecklas där. Nej, så då var jag på lokaljakt. Och sen så ringde jag till Backmans fastigheter och pratade med Ragnhild. Just det. Och kollade på en hel del lokaler där. Ja. Och sen så blev det den här då. Efter. Snyggt. Och det har varit en, vad jag förstått, en klädbutik, va? Ja, precis. För oss som minns. Ja, jag gamla ingen Bergmans. Ja, absolut. Man ser lite av loggan tror jag fortfarande på väggen. Liksom. Ja, la de ner precis när ni... Nej, jag tror det var något byggföretag som hade sitt typ... Ja, de som byggde det här nya på hörnet. De hade omklädningsrum och grejer. Ja, huset där. Ja, exakt. Fikarum och omklädningsrum. Just det, det är klart. Hade de det där? Ja, för nära och bra. För det bygget har väl, det höll ju på ända till nu, känns det som, från att vi flyttade hit. Så det har ändå varit hela tiden. Men, nu det är väl inflyttning, eller folk bor väl där nu, va? Ja, det gör det. De flyttade in 21 april. Jag har kunder som bor där. Ja, just det. Så det är perfekt för dem. De går de kan hoppa bara, ner till dig. Precis, komma över i pyjamas. Ja, liksom. Exakt. Det är ju perfekt. Ja. Men om vi spolar tillbaks bandet då. Hur, för ingen av er är ju Övviksbor. Ni har egentligen ingen koppling till Övvik alls, nej, eller? Nej. Nej, inte så. Vänner och bekanta har vi. Ja, det är det vi har här. Liksom. Just det. Sen så har vi väl någon släkting. Jag har fastrar i Umeå. Och jag har lite högre upp då. För ni båda är ju, jag tror inte någon av lyssnarna hör detta, men ni båda är ju born and raised på Gotland. Ja. Precis. Ja, det hörs inte alls ju. Jag var lite förvånad, för jag visste inte det faktiskt. Jag hade något ord, Jonna, när du sa någonting, då var det någon liten knogg. Ja, men precis. Det brukar smyga fram lite sådär. Varför flyttar man därifrån, undrar man ju. Ja. Eller det kanske många undrar. Ja, det vet nog bara gotlänningarna själv. Nej, men det är ganska litet och liksom väldigt svårt, tror jag, att få både jobb och bostad. Vi liksom tyckte det var så för oss i alla fall. Det finns oss, ju de som lyckas, det är klart, alltså, var som helst, det finns ju de som lyckas med allt de tar sig för. Men vi kände det att vi kände oss låsta, och jag kände mig jättelåst. Jag ville ju flytta långt, långt innan. Men jag är glad att jag inte gjorde det, för då hade jag inte träffat Filip. Det var så här... Man känner sig ganska låst. Ja, vi kände oss jättelåsta. Alltså det är som... Så vi flyttade till Stockholm direkt efter studenten, så fixade jag telefonförsäljarjobb till både mig och Filip. Okej, det är en bra start. Jag hatade du det jobbet. Ja, med telefonskräck så var det kanske inte det roligaste. 50 spänn i timmen tjänar vi, tror jag. Jobba på, men det var ett jobb. Ja, det var ett jobb, precis. Så då drog vi till Hur gamla var ni när ni träffades? 17. Shit, vad häftigt. Ja. Oj. Coolt. Då har ni gjort hela resan tillsammans. Ja, vi har blivit vuxna ihop. Liksom. Ja, träffades på en busstation. Nej, det är sant. Vi hade väl lite gemensamma vänner. Ja, nej, han var ju bara ett namn för mig. Jag hade ingen aning om vem det var. Liksom. Sen så kom han gåendes med 2 bekanta. Ja. Och så tänkte jag så här, wow, han kan jag inte leva utan. Och så
Vad hoppas fint. Jag att du kände. Tog han? Nej, han hade ju tjej. Ja. Oj, sen, oj. Sen så lade du till mig på MSN hade man ju på den tiden. Just det. Och så skrev du till mig typ, ja men vad var det så här, ja men efter jul någon gång. Och så, ja men hur är läget? Ja men det är bra så här, hur är det själv då? Nej, jag är lite ledsen, min tjej har gjort slut. Ska vi gå på dejt? Jätteledsen. Måste hitta en lösning på det problemet. Ja, precis. Ja, men herregud, vilken fin historia. Ja. Ja. Och vilken tur att din tjej gjorde slut. Ja, men ja, eller hur? Verkligen. Ja. Ja. Ja, men okej, så, och sen då flyttade ni till Stockholm, fixade telefonsäljarjobb. Vilket år är vi inne på då? Eller vad är vi nu? Men tog vi studenten? 2010 tog vi studenten. Ja, så vi bodde där 2010-2011. Och sen flyttade vi tillbaka till Gotland. Ja. Och vi bodde väl ett halvår typ. Ja, så det var inte länge. Det var jättetufft med bostad. Och vi kände bara, alltså, all lön gick åt till att bo. Liksom. Ja, men det kan jag tänka mig. Det är så. Och vi kände bara, och vi kan inte sitta här och lura folk. Nej. Det var som, nej, det kändes bara fel. Ja. Mm. Så då flyttade vi tillbaka till Gotland. För att se vad vi ville, liksom landa lite grann. Och sen så tänkte jag att nu ska jag plugga till journalist. Så då flyttade vi till Kalmar. Jag började aldrig plugga. Nej. Det blev aldrig så. Men då satte det ju fart för dig med restaurang. Och ja, det var väl egentligen där det startade med sådana jobb. Mm. Och jag var mest arbetslös hela tiden. Jag gick ju kocklinjen, men det var som sagt svårt att få ett riktigt bra jobb liksom, på Gotland. Och... Men det är, så en, är det en gymnasieutbildning? Som, precis. Tre år. Liksom. Ja. Aha, gud vad smart. Det är ganska luddigt nu. Det är ganska få som går... Hotellrestaurang. Precis. Hotell och restaurang heter det. Eller ja, det är det man blir då. Ja, man blir alltså kock då när man är klar liksom, eller? Eller måste man liksom? Ja, det kan man väl. Ja, kock är ju väldigt stort yrke, känns det som. Alltså man måste jobba några år för att kanske. Ja, jag tror det också. Ja, just det. Så du hade i alla fall det. Jag hade det och jag hade väl jobbat runt lite grann, eller? På Gotland. Så jobbar du runt lite servitör och försökte liksom hitta något som det är mycket sommarställen på Gotland. Men det är så här, det är väl mycket säsong. Det är ganska så här, grisiga förhållanden och sånt när det gäller bara en liksom säsong så är det bara, men du ska jobba och sen är det liksom ingen exakt. Nej, och det kändes som att det höll inte. Så att... Nej. Jag tror väl att det är bättre alltså, året runt restauranger och så på Gotland nu. Det var det inte då när vi var små. Nej, det har blommat upp nu. Det har lite större utbud och så nu. Ja, och du älskar ju att laga mat och sånt där. Så att det blev, nej, men det var bäst för dig också att få flytta därifrån. För att det fanns inte så mycket... För det vi ville så kunde vi inte utvecklas. Nej, det är klart. Så då jobbade du med det i Kalmar? Ja, jag lyckades hitta något jobb. Mm. Inte till en början. Då satt jag på kassan och betalade ut föräldrapenning. Och ja, just det. Ja. Man försökte ta det jobb man fick. Liksom, och sen. Ja, just det. Men sen hittade jag ett jobb som jag fastnade på. Som jag jobbade på i typ 2 år. Ja. Var det så länge? Ja, jag tror det. Mm. Vad var det? Det var ett litet ställe, Söderport heter den. Ligger typ nere vid Kalmar slott. Trivdes hur bra som helst. Ah. Och fick, där fick jag verkligen blomma ut. Och, och då var jag mitt i en ganska stor satsning också. Så att det kom någon ny kökschef och det blev liksom kul att jobba. Och han var ju kul att jobba med. Ah. Och det kändes som att det var... Du har fått lära dig mycket också. Ja, jag lärde mig hur mycket som helst om yrket och hur det är att jobba. Så att, det är bra. Det var grymt. Och sen har man jobbat runt. Och sen har jag varit på Öland en sväng. Ja. Det var mitt första kökschefsjobb. Okay. Som jag delade med en annan kompis. Där trivdes du bra. Ja, där trivdes jag jättebra. Det var som... Men du måste ju ha någon utbildning också, tänka, men det du håller på med ändå, eller? Även om du inte har pluggat så. Eller hur? Jo, men exakt. Jag började ju, jag sökte massa jobb i Kalmar, hoppade runt en hel del, hittade liksom
aldrig någonting jag trivdes med. Jag tror att jag har väldigt svårt för att ha en chef. Jag tror att det är det. Vissa är ju så. Men jag försökte. Det var som att jag ville så mycket. Ja. Men på de ställen jag jobbar på så var det så här. Nej, men det är bra som vi har det. Vi behöver inte utvecklas mer. Och då, jag kände att jag kvävdes. Ja. Liksom. Så jag hade ju en hel del jobb så. Men sen så började jag jobba. Nu kommer jag inte ihåg vad det hette. Om det hette så här Svenska Järnkontor. Nej, jag kommer inte ihåg vad det hette. Någonting med järn. Ja. Så man höll event på butiker. Och, men du vet när de jobbar med smakprover och sådana saker. Ja. Så jobbar jag. Mycket med barn var det väl? Ja, jättemycket med barn. Jag älskar att jobba med barn. Ja. Så då fick jag jobba själv. Och då blev jag ju teamleader för Kalmarregionen och så. Okay. Och då fick jag ju känna på hur det var att leda och projekt. Ja, precis. Så det jobbade jag med på flera olika företag. Och sen så, alltså jag har väl aldrig varit mycket för så här smink och sådana grejer egentligen. Nej. Men sen så trillade jag över den här utbildningen med fransförlängning. Ah. Jag tänkte, ja men det kan väl vara schysst. Liksom. Jag kände inte att jag bidrog så mycket ekonomiskt och sådär. Så bara, men kan jag dra in någon 500 extra i veckan så är väl det bra. Ja, exakt. Så då gick jag den utbildningen och sen så small det bara. Och så startade jag företag nästan på en gång. Aha. Sen så var jag, alltså jag hade en hel del anställningar och sånt också, eller två stycken. Men jag blev bränd båda gångerna. Och sista gången blev jag bränd ganska rejält. Och det ledde till, jag vågade inte gå utanför dörren på 1,5 år. Och det var egentligen därför vi flyttade ifrån Kalmar. För att jag kände att jag vågade inte ens gå på affären liksom. Jag fick ju det var inte hållbart längre. Nej. Det var liksom bara ja, det går inte runt och alltså det är inte bra att gå runt och vara rädd hela tiden. Nej, jag började skaka på rösten vad jag pratar om liksom. Men jag blev rejält bränd och hotad och blåst på en hel del pengar för att jag var naiv helt enkelt. Och kollade inte upp vilka det var jag jobbade med. Och det resulterade i att jag satt instängd och livrädd. Men sen så fick jag hjälp utav, det är två av mina bästa vänner som bor i Kalmar. Nej, men nu är det dags att komma ut. Liksom. Och då började jag våga mer. Men jag vågade liksom inte mycket mer än att vara på jobbet på salongen och hos dem då. Och sen så gå hem igen. Och så sa jag det till Filip ändå att jag måste flytta härifrån. För att jag är inte fri. Nej. Jag kan inte ha det så här längre. Fick du ingen hjälp av polisen och sånt här? Nej, gud nej. Liksom... Det är så här, nej men lilla gumman, de menar inte att hota dig. Sa de. Nej, där fick man inte jättemycket hjälp. Det var som, det var ingen... Nej, så jag försökte ju liksom gå igenom alla möjliga... Ja. Och få hjälp, alltså Skatteverket och Kronofogden och allting. För de tog ju grejer och blåste på pengar. Och, alltså det är ingen rolig historia. Nej, historia för sig. Och så hotar de ju och sådär. Och det slutade ju med att jag var ju så rädd att, hörde inte Filip av sig när han kom till jobbet och trodde jag att de hade slagit ihjäl honom. Oj. Så det resulterade i att du hade liksom 20 missade samtal på telefonen och sen dina kompisar bara, vad är det för psycho-tjej du lever med? Det lät ju jobbigt. Så ni fick bryta den liksom? Ja. Det var det du var tvungen att göra då? Ja, så då var det så här, vart ska vi flytta då? För det är så här, företaget i Kalmar, det går ju ändå bra. Nu har vi en hel del vänner här. Just alltså, vi trivdes liksom så sett. Ja, verkligen. Men gå och känna sig alltså, instängd och rädd hela tiden. Nej, det gick liksom inte. Så då valde vi mellan lite olika städer. Så jag sa, där har vi familj. I Stockholm har vi bott. Och sen så har vi vänner och familj uppe i Norrland. Så bara, då dividerar vi. Så här, gjorde så här pros and cons listor. Och så bara, vilket liv vill vi leva? I Norrland där har vi... det kändes liksom som att vi kunde utvecklas där. Och så gick det så jävla fort så hade vi... Alltså jobb och lägenhet och allting. Jag fick ju chansen att byta jobb egentligen. Alltså jag var kökschef och sen skulle jag öppna ett nytt ställe här uppe i samma kedja. Som, alltså här i Övik? Ja, precis. Pinchos. Ja, just det. Så under den tiden var jag ju kökschef på Pinchos i Kalmar. Okay. Och sen fick vi nys om att det skulle öppna i Övik. Och då kände vi har kompisar här uppe. Ja. Vi har familj. Bland våra bästa kompisar.
Och då kände vi, varför inte? Mm, att vi var mycket, vi åkte ju mycket upp hit när vi var lediga. Liksom. Det var som, så det var inte, det var inget okänt så. Liksom. Nej. Vi hjälpte ju våra kompisar Stina och Trona att flytta upp. Stina, hon jobbar ju med mig på salongen nu också. Hon har Everyday Beauty. Jaha, men gud vad kul. Ja, skitroligt. Ja. Så vi hjälpte dem. Vi tog ledigt en vecka och hjälpte dem att flytta upp hit. Och sen så när vi satt i bilen på vägen hem så bara, men det här, det känns rätt. Så på 3 månader så vi sa upp vår lägenhet direkt när vi kom hem. Och sen så i februari, då bodde vi här. Wow. Det bara föll sig rätt. Och det här var 5 år sedan, eller vad sa ni? Ja, men precis. 4-5 år. Det blir snart 5. Ja, det har gått så fort. Så. Och det känns fortfarande rätt. Ja, men det tar jag. Ja, jag kommer ihåg känslan så här, när jag kom hit och så skulle vi åka och handla. Ja. Så jag kan gå in och handla själv. Så det var första gången på flera år som jag vågade gå utanför dörren. Ja. Men vad skönt. Men det är också som en dröm. Ja. Vi har haft att ha hus och sådana grejer. Och det kunde vi ha här. Liksom. Ja. Det hade inte varit möjligt i typ Stockholm eller Gotland. Det var så kul när vi flyttade upp hit. Så vi nattkörde upp hit. Så låg jag och sov och så vaknade jag. Och så bara Skule åkte vi förbi den skylten. Jag bara, där finns det något rött hus vi ska bo i om 3 år. Och det gör vi nu. Häftigt. Fick en känsla. Ja, jag fick en känsla. Det var lite roligt. Men du flyttade först in till stan? Eller ja, till, vi bodde liksom, i Gena. Gena, okej. Okay. Ja. Mm. Och sen så bodde vi i Ås. För att vi ville ha större och vi ville inte ha några grannar. Där vi. Så då fick vi radhus. Och sen så är det så här, okej, nu har vi en granne. Det är fortfarande för mycket. Ja. En för mycket. Nej, men så dök det ju upp huset. Ja. Alltså, det var så häftigt, det var liksom ingen som hade varit och kollat på det. Men alltså, hur ser det ut? Jag har ingen koll på Skulen, måste jag erkänna. Alltså rent så här, är det liksom ett samhälle eller är det liksom att det är utspridda gårdar bara lite här var? Det är ett litet samhälle kan man säga. Men vi bor inte ju inte vid hus. Skuleberget utan vi bor ju nära Skulesjön. Så vår gård, vi har ju men inga grannar bredvid oss, men vi har jättebra grannar liksom framför en 4-5 stycken. Sådär. Och lite längre upp på samma väg, då är det lite tätare med hus. Men vi lyckas bo precis där det är ganska tomt på hus. En liten upphöjd med utsikt över Skulesjön. Skulesjön. Norrsken varje dag. Väldigt fint. Alltså, Ja, det är magiskt. Det är som en så dröm. Där har vi våra hundgårdar på 400 kvadrat och 700 har vi. Shit. Ja, då har ni plats att ha det också. Precis. Alltså, vi trivs jättebra. Det är så här, det är första stället som vi sen vi blev ihop egentligen som vi känner att nu är vi hemma. Gud, sen man vill inte åka hemifrån. Utan, det är så fascinerande att höra tycker jag. Liksom, att alltså just särskilt folk då som ni som inte är härifrån. Och bara liksom, helt plötsligt bara kom hit. Så bara, nej, men, alltså, och vår förra gäst också från Tyskland. Bara så här, kom hit och så bara, nej, men det här är rätt. Jag tycker det är så himla fantastiskt att höra. Liksom. Ja, men det är något speciellt. Även om man har olika anledningar till att komma hit. Så liksom, och så bara, nej, men så trivs man jättebra. Liksom. Ja. Det är, men jag tittar ut genom fönstret varje dag och bara, vi bor här. Mm. Alltså det är så fint liksom. Mm. Man blir. Nej, vi hade ju tankar på att flytta ganska länge i Kalmar innan det här hände och så också. Men det blev ju mer bråttom efter det. Då var det som att vi fick liksom lite eld i arslet eller vad man ska säga. Så även om det är bland det värsta som har hänt så är det ändå bland det bästa. Det var lite meningen. Ja, det var lite meningen hur hemskt det än låter. Ja, så. Men exakt, det är hur är det hos er på vintern måste jag ju fråga? Det är jättemycket snö. Jag tar ju liksom semester där vid första snöstormen för att jag ska skotta hundgårdarna för att annars så rymmer de för att det blir så mycket snö. Liksom. Ja, vi fick ju ta ledigt för att liksom, alltså, vi måste skotta. Ja, snopet liksom, Philips chef. Så bara, men jag kan inte komma till jobbet idag för jag måste skotta. Men det kan ju inte ni vara vana från Gotland. Nej. För jag tänker, jag menar, det, alltså, jag vet inte hur vi hade ju sådana här liksom varje vintrar när vi var små. Men sen så försvann ju det. Ja, man har väl varit med om en eller två där det var typ en meter snö. Men här är det liksom. Men hur är det, här är helt sjukt. Men hur är det att pendla då? Går det bra också på vintern? Så här? Det går jättebra. Ja, för det är väl ganska, det är som stor väg här på scenen. Ja, vi är typ 200 meter till E4. Så det är som
Ja, det och känns de är som väldigt att, bra på att skotta vår lilla väg. Det känns som att vi bor mitt i skogen, men vi är ändå bara en kvart 20 minuter in till stan. Liksom. Ja, så det är helt perfekt. Jättebra, ja. Så har vi ju Skuleberget och allting som händer där bara 10 minuter ifrån oss. Så. Ja, men exakt. Det är ju inte ödemark direkt, utan det finns ju ändå. Liksom. Men alltså, Johannes, jag känner att vi måste åka dit. Ja, jag lite säga. Ja. Jag tänkte på det förut igår. Vi har vår lilla bucket list som vi har. Mm. Bland annat Skule har vi ju kvar. Ja, och det, som sagt, dit är det ändå ganska smidigt att bara åka. Ja, hur lång tid tar det? Det är bara 20 minuter, va? Mm. Ja, ja, typ. Ja. Ja, det är jättebra. Ja. Mm. Ja, det är magiskt, där magiskt 25, fint. 25 minuter. Ja, 25 kanske. Just det. Men det är ändå det är jättefint. Det. Ja. Upp på toppstugan. Och, ja, vi får köra lite. Ja, just det. De har jag sett bilder på. I alla fall. Ja. Men okej, okay, så nu bor ni där. Och sen så kör ni, och nu har ni då Fabriksgatan 21. Mm. Och du Filip, du körde igång Skule choklad. Ja. Var det i samband med att ni flyttade till Skule och du bara, fan är chokladen? Ja, men typ. Skule choklad låter ju som en grej. Ja, men det är en ganska rolig historia också. För att jag har ju mitt företag då, och sen så har jag det här med att med andra företag och att vi jobbar tillsammans. Ja. Och Fabriksgatan är ju stort så sett nu också där... Ja, men, vi vill ju att företag ska synas. Så jag har alltid jobbat mycket så. Okay. Så att jag är liksom hela tiden on the go. Jag håller på med grejer. Och sen så skaffar vi alla de här hundarna. Ah. Och så började jag utbilda mig till professionell hundtränare och hundpsykolog. Ah. Så jag läser ju 6 eller 7 utbildningar parallellt med heltidsjobbet också inom hund. Och sen så jobbar jag med kommunen också. Det är kontaktperson och har ett nytt projekt inom psykisk ohälsa och sånt också. Så att vi ses på middag ibland hemma liksom. Så springer vi på varandra. Ja. Jag förstår. Så jag hade tänkt länge att jag hade så dåligt samvete att jag har fullt upp hela tiden. Ja. Och att jag lever ut, inte för att man ska ha dåligt samvete, för att man lever ut sina drömmar, men alltså, lever man tillsammans och sådär, så jag hade ändå det liksom. Ja. Men jag vill att han också ska göra någonting, för att jag vet att han drömmer om att ha något eget med. Just som bara är hans. Ja, det är så, jag sa, ni jobbar. Ja, så jag sa det till Filip att ska inte du skaffa en hobby? Liksom? Ja. Hitta på något att göra. Ja. Men så pratade vi lite om det, alltså, att jag ska hitta något att göra. Ja. Alltså, så man bara kan koppla då? Av med typ och bara hitta någonting som man kan snöa in sig lite på. Och då har jag sett liksom på sociala medier och sådär att praliner verkar ju så, alltså, som en kul grej. Ja. Och han får jobba med smaker och kreativitet och så. Så han bara, vad ska jag göra? Ja, men gör praliner då. Ja, varför inte? Så. Ja. Och sen på den vägen är det. Så. Cool. Och de är asgoda kan vi säga direkt. Sjukt. Men sen, då försökte jag väl egentligen bara se hur man gör och bara försöka reda ut det själv och köpte hem lite så här, testade lite hemma själv och de första vart väl inte jättebra. Hur lång tid tog det tills där du nu liksom, hur lång var processen? Det har gått ganska fort den dag, känns det som. Jag hittade en utbildning som i Nora ligger utanför Örebro. Just det. Det är väl en av Sveriges största chokladskolor, Nora chokladskola. Jag hoppade på det här helt enkelt för att jag kände att det var kul. Ja. Det kändes som en utmaning att få prova något nytt också. Just det. Och hur lång är en sån utbildning liksom? Nej, det är bara över en helg. Som en kurs liksom. Ja, det är som delkurser. Ja. Det finns ju hur många som helst som man kan liksom snöa in sig på olika moment. Så jag har väl varit, är det 3 gånger jag har varit där? 2? 2 tror jag. Ja, just det. Okay. Så då gick jag först en grundkurs då. Bara så här går det till med temperering och allt sånt. Du åkte dagen efter vi flyttade in i huset. Då åkte du iväg till Nora. Ja, det var lite stressigt kanske. Men, men lite grann. Men hade du någon, du måste ha haft lite, inte förtur, men alltså du måste ha haft lite lättare kanske. I och med att du kan mycket om smaker. Ja, men så är det ju. Man vet ju vad som funkar och inte. Liksom, och man har ju smaksinnet på plats, förhoppningsvis. Ja, du hade ju lite utbildning där innan. Ja, precis. Och lite kemin och det här. Liksom, med vad som funkar och inte har man ju det tänket. Liksom. Just det. Och sen, sen körde jag på bara. Och sen kände vi väl att det går att göra någonting av det här. Och sen startade jag egentligen företag direkt. Okay. Efter kursen. Du startade företaget
ja, men du hade det på gång innan du gick kursen. Hade du. Ja, det var så. Och så började vi bygga på produktionsköket, ja, hemma. Vi så vi har det hemma i källaren. Ja. Vi märkte ju att våran källare är väldigt bra. Den är typ så här optimal 18-20 grader. Ja, just det. Perfekt för praliner. Ah. Så det är där det händer i källaren. Coolt. Så, ja, där står jag och gör choklad. Mm. Hur många gör de då? Alltså, det är ju som högsäsongen är väl egentligen runt december. Alltså, och hösten liksom. Och då blir det några tusen i alla fall. Oh, nu är det ju som... Nu är jag ganska ny ännu. Ja. Jag har inte kunnat köra max än, nej, tror jag. Så att, men du är ändå ensam, du gör det själv alltså. Det är, ja, det är ingen som hjälper. Janna har väl försökt hjälpa mig lite, men det kommer inte gå nu. Du har ju kontrollbehov, så jag får ju inte göra någonting. Så nej, men du har ju dina grejer. Det låter rimligt. Någon måste ju provsmaka. Ja, eller hur? Så Janna har hjälpt mig jättemycket i starten. Ja. Men nu har man ju ganska bra... Nu har du kommit in i det. Ja. När december är ju helt galet. Dels så har ju jag högsäsong på salongen. Ja, och ja, men vi kör julkalendrar. Och det är fullt ös med kunder för tjejerna. Mm. Och det är liksom presentkort. Och så då jobbar jag 12 timmar om dagen. Och sen så kom jag hem och så jobbade vi i pralinköket till 2 på natten. Så det liksom gick så i ett fram till jul. Då förstår jag att du måste ha semester efter jul, som du sa innan. Det förstår jag verkligen. Men det kanske passar ganska bra då, med den verksamheten. Men det är roligt. Ja, det förstår jag. Ja, det förstår men det var därför jag skrattade till innan och sa, är det så ni jobbar? För att Johannes håller ju på för mig att försöka starta någonting också. Eller har vi ju det här. Men också att du också bara så här, du har så mycket att göra. Och istället för att bara, men jag kanske ska... typ tar lite lugnt och tänker så här, men då måste han göra något också. Och det är väl lite den taktiken du har också, typ att du gillar att jobba och brinner med saker, så bara vill få igång mig också. Men det är härligt. Det är kul. Så länge man hittar något man tycker om, så är det bara fantastiskt. Det tror jag också. Men det känns jävla kul med Övik också. Det känns som att man kan satsa här. Det är liksom det är en stad som växer. Det är riktigt kul att vara entreprenör här. Och just nu finns ju väldigt mycket möjligheter, och det känns som att folk som bor här också är öppna för det. Mm. Alla är jättestöttande liksom. Ja. Mm. Och det är som det är som en atmosfär. Det tar sig emot så bra allt man gör liksom. Ja. Det är som faktiskt. Det har vi märkt också. Det är någonting i luften. Ja. Folk är glada och liksom, som sagt, stöttande, positiva. Men hur jag tänkte på, om man nu måste ju fråga om det här med pandemin. Har ni märkt det i er verksamhet? Eller har det snarare varit tvärtom, att folk bara så här, åh, nu måste vi köpa choklad och fixa en ögonfransarna liksom? Jag startade ju mitt i en pandemi, kan man säga. Men det är svårt att säga. Alltså, du kunde bara gå uppåt. men precis. Så är det. Jag har ju startat från noll. Och det är men sen det har tagit emot bra. Liksom. Vi hade ju mycket hjälp ifrån att jag har mycket kunder och sånt också. Så det blev ju liksom att de kunde sprida ordet lite. Men jag tyckte att det gick bra under pandemin. Alltså konstigt nog. Men jag gick väl ner lite i tid, gjorde jag. Alltså jobbade längre dagar och så istället. Och sen var jag i stort sett ensam på salongen de dagarna jag var inne, så att det blev liksom, kändes tryggt ändå. Och våran gamla lokal låg lite gömd och sådär, så vi hade liksom ingen folk som var inne och hade något dropp in eller någonting sånt där. Så att jag tyckte ändå att det gick bra, men det var ju mycket ångest under pandemin. Den här ovissheten är väl, det var väl det som var jobbigt för alla, tror jag. Man inte vet hur det ska bli liksom. Precis, avboka alla till nästa dag eller klarar jag den här dagen också med säljmålet liksom. Men det har gått bra, jag är jättetacksam för det har jag sagt. Alltså säger jag till alla att jag är så tacksam att vi fortfarande finns kvar. Alla företag. Det är vi allihopa överlevde, vi som jobbar. Och nu på Fabriksgatan så drog jag med 2 tjejer till då. Just det. Men hur är det där nu? Har ni, för jag, som sagt, jag har inte varit förbi efter invigningen, för då var det som lite, då hade ni gjort fint och fixat. Så här. Jag vet inte riktigt hur det ser ut i vardags, men har ni liksom, är det fullt där nu, eller finns det plats typ så här, om man vill bara säga, ja, men jag vill sälja något eller visa upp något eller så här, eller jag vill jobba här liksom, hur funkar det? Eller kul att du tar upp det. Nej, men det är jättebra, för vi har ju som ett mål att kanske ta in mer saker. Jag vet inte om vi ska ta in mer liksom salongstjejer och sådär, för att vi är ett sånt bra stabilt gäng nu, vi litar på varandra, vi har kul ihop.
Men jobba bra mellan varandra och sådär. Ja. Men just det här med utställningar och sådana grejer, vi är öppna för allt. Alltså konst eller hantverk. Ja, vi har ju tre konst, visst är de tre nu? Ja, tre som, konstnärer. Som har sina tavlor där nu. Okay. Det är bra grej. Så då kan man komma in och bara typ ta en liten runda och kika lite. Och liksom, ja, sådär. De går ju att köpa också. Ja, så ja, att, ja precis. Ja, men gud vad kul. Och det finns ju... Det finns ju mycket möjligheter. Det är stort och det finns ju mycket att göra. Det är det oviss framtid, men vi är öppna för det mesta. Liksom. Mm. Kul. Ja, vi tar dem som den kommer lite grann. Ja. Kommer in någon och har något intressant förslag, då varför inte? Ja. Tanken är ju, jag vill ju gärna att det händer grejer alltså här i stan. Jag vill ha eventkvällar och sådana grejer. Det är så här, varför inte ta in ett medium som har en seans, liksom, om man bjuder in 40 pers på en sån den grej. Vill du gå på, Janne. Den vill du gå på. Ja, men det känns också som en väldigt bra lokal för att göra sådana saker. Mm. Precis, det finns mycket möjligheter och det är det jag har letat efter. Mm. Jag älskar ju företag. Det är ju så fruktansvärt kul och jag vill att alla ska få en chans att kunna bli någonting. Det är därför det är så här. Vill du ställa ut dina tavlor? Ja, men gör det gratis mot att jag får ha din konst på väggen. Ja, att man gör ett utbyte så. Ja, exakt. Att man samarbetar. Liksom. Försöker ha låga hyror till tjejerna som hyr in sig. Bara så att de ska kunna tjäna någonting på det också. För jag är inte nödvändigtvis ute efter några pengar. Alltså, det är inte det. Utan det är att vi ska kunna samarbeta och ha roligt och utvecklas. Ja, och, så det låter som en bra inställning. För jag kan känna ibland... I vissa fall har man stött på folk som snarare som sagt bara tänker på sig själv och försöker liksom att det här med kanske ekonomisk vinning framförallt då är det viktiga. Men och framförallt kanske inte bara det utan att man nästan är lite så här att konkurrensen liksom blir lite för hög. Mm. Att det blir nästan som att man inte vill att det ska gå bra för någon annan för att det ska gå bättre för en själv. Och det, jag tror inte det funkar i längden. Jag tror din linje är lite bättre. Liksom att man försöker lyfta varandra. Mm. Och särskilt i en sån här stad när den är inte så stor. De flesta känner till ganska mycket. Mm. Att försöka lyfta varandra och hjälpa varandra istället. Att alla gynnas av det. Liksom. Jag ser liksom ingen mening i att man ska gå runt och snacka om andra företag. Varför skulle du vilja gå och prata illa om någon så att det kanske går sämre i deras företag? Varför ska man vara så elak? Det är helt rätt. Absolut. Jag tror de flesta håller med om det. Absolut, det tror jag. Då kan man lika gärna vara tyst istället. Om det är så. Gillar du inte istället? Att gå inte dit då. Det är inte värre än så. Liksom. Men hur gör man nu då? Om jag till exempel, jag stod i morse och tänkte jag, gud, visste jag skulle prata med er och så tänkte jag jag kanske ska fixa fransarna. Jag har gjort det några gånger förut så här, men man måste ju liksom göra om det. Det är inte som att det håller för alltid. Och så tänkte jag, men jag kanske ska göra det hos det. Men hur gör man då? Liksom, går man in? Alltså, självklart kan man gå in till er, det fattar jag också. Men man går in till er, eller måste man boka via någon app? Eller kan man ringa? Eller hur, liksom, man kan göra vilket som. Vi har, dels så har vi ju lite drop-in när det finns tider och sånt där. Det hade vi ju inte på någon av de andra lokalerna. Okay. Så det är ju helt nytt att det kommer in folk. Och, men det är väl jättebra. Ja, det är jättekul. Och sen så har vi ju bokat direkt då Fabriksgatan 21. Okay, och där ser man liksom all personal. Så är det någon specifik man vill gå till, om man vill gå till Pauline Melinda, då kan man välja person liksom där. Precis. Och så ser man också vad ni har liksom, så man kan välja. Men det är jättebra, då vet man. För den tjänsten har jag provat förut och det funkar ju. Och sen hittar man ingen tid så kan man alltid ta av sig liksom. Boka direkt jättesmart så sätt, men ibland så kan det vara så att det kan, ja, men om man vill boka en timmes behandling, säg att man vill boka en lashlift och snatta lite till exempel, och så har hon det kan fattas 5 minuter, men hon kan klämma in en lashlift i alla fall, så just därför kan det vara bra att man hör av sig liksom. Det kanske inte funkar i systemet bara, men att det går ändå. Just det. Ja, men det är bra. Och det är det som är bra att det är så många där. Det finns oftast tid för det mesta. Men är det så att det, alltså det är inte som att alla är olika då, utan det är så att några gör samma saker också? Liksom? Precis. Okej, men det är jättebra. Så många är sex, alla sex är naglar va? Nej, inte Angelica. Angelica, hon har ju, är ju ensam om att ha kosmetisk tatuering. Det är jag ju jätteglad över att vi har fått in det på salongen. Så hon har ju både bryn och eyeliner och läppar och sådana grejer. Så det är jättekul att ha. Så det finns kapacitet. Man behöver inte vara orolig. Ja, men det låter bra.
Spännande. Ja, verkligen. Och där kan man också då köpa skulechoklad. Yes. Ja, jag är förlåt, jag bara säger. Du gillar choklad. Nej, men jag har choklad. Det gör vi också, ja. Så det är bara att prata på om det. Jag har en liten monter där som, ja, som jag säljer. Just det. Och, ja. Mycket bra. Det är ju jättefina askar ju. Måste bara jättefina tipsa om, ja, present. Alltså, ja. Vi har köpt, ja, dels har vi såklart köpt och ätit chokladen, men, ja, just som present är det ju, ja, hur bra som helst. Liksom. Verkligen. Det är guld. Ja. Vad är det för smak som går bäst? Ja, bra fråga. Oj, det är du bättre koll på, Jonna. Du, det är du som säljer dem oftast. Ja, alltså Baileys Coffee går ju. Ja, den är god. Är den, ja, du gillar, ja, ja, den är så god. Crème brûlée har väl också, ja, gått. Ja, crème brûlée är också. Är det den vita? Det, va? Ja, den, ja, det är min, ja, för. Ja. Man får ju snabbt favorit. Ja. Sen är det typ roligare på vintern att göra smaker lite juliga. Det tycker ju jag är kul. Saffran och vitt. Oh, det har jag inte sett fram emot. Ja. Ja, ni har inte testat dem. Har du provat sådana här konstiga smakkombos? Du vill ju göra med sparris. Jag har typ lök, julskinka och någonting. Men jag har en idé om att göra något på vit sparris. Med sparris? Jag har fått äran att jobba med Norbert Lang en gång. Och då gjorde han en vit sparrisglass, och det är det bästa jag ätit någonsin. Gud, det låter jättelyxigt. Och liksom, jag tror att det skulle funka i en pralin också. Men fan, det måste du testa ju. Sen har jag även tänkt att testa lite asiatiskt, kan man säga så. Mm. Typ thai basilika, chili, aha, lime, någonting sånt liksom, vit choklad. Det är coolt. Jag tror, ja, vi får se. Måste ju finnas oändliga möjligheter. Ja, precis. Nej, men, ja, men vad fint. Bananpralinen. Ja, det är nice. Du gillar ju banan. Ja, ja, men det ska säkert funka. Ja. Det tror jag, cola och banan. Ja. Ja. Shit. Ja, nej. Så det är väl det som kommer nu med skulechoklad, att du ska börja testa mer smaker. Och, ja. Men vi måste ju också prata om att det är inte bara smaken, för att alltså praliner finns väl hur mycket som helst att köpa, tänker jag. Men de här är så vackra. Ja. Det är väl det mest det. Ja. Du måste ju lägga lika mycket tid på liksom, vad ska man säga, designen eller dekorera dem som själva smakerna. Ja, för de är ju så fina. Det är nästan det som tar längst tid att måla dem och få rätt utseende. För, ja, man gör det även efter? Eller gör man det bara innan? Det är innan man målar. Det går väl att lägga på efter också. Men det är inget jag gör direkt. Nej. Så. Nej, just det. Nej, precis. För det är så, jag kan typ sitta och titta på de här pralinerna och bara, herregud. Jag vill inte ens äta den, för den är så fin. Ja. Liksom. Man försöker väl också spegla insidan på utsidan. Att det ska liksom, om man ser den. Man ska få en känsla. Jag är ju så Baileys sjukt nöjd med den Baileys koffen. Ja, för då är det ju, då har vi ju tagit inspiration ifrån Baileys flaskan. Ja, just det. Nu är det lite röd och brons och svart. Ja, det är den färgen. Ja. Och den är lite glittrig också. Nästan, eller hur? Ja, mycket bra. Men den var... Ja, faktiskt. Jag måste hålla med. Men jag ser den framför mig. Din favorit, Jonas. Den är ju... Man tänker faktiskt på den när man ser den. Ja, alltså, ja, men, för vi har ju köpt ett par gånger ändå. Så att några gånger har vi ju inte haft... Ibland har vi köpt och då har det stått på baksidan vad det är. Ibland har du inte gjort det. Sen kan man ju alltid gå in på Instagram-kontot om man vill liksom, kolla vad det är för något. Men vi brukar ju kunna lista ut vad som är. Vi har lärt oss lite. Det gula är ju det är passionsfrukt, va? Ja, passionsfruktskålan. Mm, just det. Ja. Det är en av mina favoriter. Ja, jag hade en gul som var citrus också. Ja. Ah, okay. Det kan nog vara passionen du tänker på. Ja, jag tror det var det i alla fall. Mm. Ja, men spännande, men då kommer det komma lite och vi har verkligen något att se fram emot. Ja, jag hoppas det. Julen kommer bli jättekul. Ja. I år. Det kommer se till om du behöver hjälp att komma på smaker. Ja, smakprover. Ja, både smakprover, men även komma på smaker. Ja, du menar så. Ja. Du vill komma lite. Banana skids. Ja. Den ska sushi. Jag ta med. Tonfisk är gott också. Nej, men Ancient Fusion är ju innan nu. Tonfisk är lite oklart. Surströmming kanske. Ja, surströmmingspralin, ja. Ja. Så då har vi ett jättebra land. Tunnbröd och surströmming. Ja, exakt. Kan man inte göra något med granskott? Det kanske funkar. Ja, det funkar. Björksirap är också en sån grej. Ja, just det. Oh shit, lite norrländskt. Det kommer komma grejer, känner man. Ja, ja, men vad härligt. Ja. Jag tycker det låter som att ni har liksom hittat rätt. Och ni, alltså inte bara hit, utan liksom i det ni gör. Ja. Och jag kan bara säga lycka till i framtiden. För jag tycker det låter som att det kan bara gå bättre. Ja. Ännu bättre. Mm. Och om man vill följa er på sociala medier. Skul och choklad på Instagram. Ja, och Facebook finns det också. Ja, perfekt. Och sen Fabriksgatan 21 har vi. Ja, precis. Ja. Fabriksgatan 21 på Facebook. Och så är det Beauty for You Ovik.
Och sen så har jag working på oss Ovik också. Det är mitt hundföretag då. Ah, just det. Ja, men just det. Hundar, ja, det var en också. Den kanske vi skulle ha gått in på också. Men hur, för det tänkte jag på. Ni hade inte hundar innan ni bodde här. Utan det skedde den. Vi hade, alltså. Vi hade vår gamla chefer. Ah, okay. Hon är fortfarande med. Hon är 12 år. Oj. Så henne hade vi. Men och sen så, bara vill ni ha när vi bodde i Ås startade vi. Alltså då köpte vi. Ja, men det finns ju någonting som heter polarhundssjukan. Och jag tror på den. Alltså att den är riktig. Ja, för köper man en, då måste man ha en till och en till och en till och en till. Liksom. Ja, men visst har du, är det 6 stycken av den då? För nu, du hade 7 och då är det ju, räknar jag lite snabbt att då är det 6 sådana. Och då kan du ju köra släde med dem i princip. Ja, exakt. De är, man måste ändå ha ett släde till jobbet. Vi har funderat på det faktiskt. Shit. Nej, men vi har ju... Då kan ju du vara tomt och dela ut skulleförklaringen till... Nu kommer idéerna. Ja, nu kommer alla idéer. Nej, men vi har lite för litet spannen för att köra turister och sånt. Ah, okay. Och sen vårt spann är ganska ungt. Den äldsta, han är 3,5 och den yngsta är 8 månader. Ah, okay. Så vi håller fortfarande på att köra in dem. Så jag har lovat Filip en säsong utan valpar här nu. Så att men det jag undrar är, hur hinner ni med det också? Det fattar inte jag. Hundarna också då? Och liksom, och jobba hela tiden. För ni är också bara 24 timmar. Jag får inte ihop det. Man undrar ju liksom. Ja, jag tittar inte så mycket på tv, gör jag inte. Nej, det kan jag förstå. Nej, men hundarna, det är ju en livsstil. Alltså, det är ju så, den hobbyn jag har. Ja. Liksom. Och du med det. Ja, de är verkligen. Ju, ja. Och de är väl lite familj också. Ja, gud. Alltså, både och jag. Så det är lite olika träningar beroende på säsong. Nu är det mycket liksom simma och styrketräning. Och sen så är det mycket dragträning, börjar från september där någonstans. Ja. Men vad gör, alltså, jag tänkte på det här företaget. Eller, alltså, har du liksom kurser för andra också? Mm. Eller, det är så, det är inte bara dina egna hundar? Nej. Utan, så det är ju, privatkurser och valpkurser och allting har du. Allt möjligt. Så. Ja, men det är jättebra, Janne, som visar skaffa en hund någon vacker dag. Då har jag en här som jag kan. För jag tänker valpkurs minst. Det är ju jätteviktigt. Ja. Liksom. Det måste, men är det även lite som, körde lite som, vad heter han då, på 90-talet? Cesar. Nej, jag, alltså... Cesar Milan. Ja. Men är inte han en sån här som typ fixar hundar som är typ broke? Nej, men liksom... Ja, nej, men typ som kanske är... han är väl lite mer psykolog. Ja, han men psykolog, exakt, om det är aggressiva hundar. Ja, men det är, jag menar, de som har lite problem liksom. Typ. Alltså, ja, så kanske det. Vi kör ju inte riktigt med hans metoder, så man kan ju tycka vad man vill. Jag har ingen aning vilka metoder han har. Men... nej, men han är väl duktig på sitt sätt, kan man väl säga. Så, nej, men, vad ska man säga om det då? Jag började... För du hade någon utbildning. Alltså, det är, vad är precis. Det för utbildning då? Är det någon, alltså någon... Jag går via hundsteg, gör jag. De... Sandra som äger Hundsteg, hon bor i Sulviken som ligger utanför Åre. Och hon har 40 stycken Malamutes. Och kör hundspann och så. Så det var ju det som lockade mig först. Att här har vi en som har samma typ av hund som jag vill ha många av i framtiden. Och sen så har hon ju hur mycket kurser som helst. Så att jag har ju i stort sett bokat in mig på allting. Så att jag har ju professionell hundtränare, hundpsykolog, draghundsinstruktör, friskvårdsinstruktör. Dogalärare, då jobbar man mycket liksom, med själens rehabilitering och sönden och sånt där. Uppfödarutbildning har jag gått och sen så har jag påbörjat första hjälpen och HLR för hund också. Så att tanken är att jag ska ha första hjälpen-kurser och sånt. Men alltså jag tycker det är så bra. Jag tänker säga, för att har man så här många hundar, då måste man ju nästan ha den kunskapen för sig själv bara. Precis, det var ju så det började. Ja, men jag menar, och inte bara för andra. Liksom. Så det är väl jättebra. Det, egentligen borde typ, jag tänker så här, kanske inte alla de där kurserna, men jag tycker egentligen att alla hundägare måste gå. Typ. Det borde egentligen finnas ett körkort för att ha hund. Ja, det tycker jag. Vi har fått helt annan syn på att ha hund. Ja. Alltså, även om man inte har så krävande hundar som de ändå är. Liksom, så, även om man bara har någon liten lurvig sak. Ja. Så tycker jag ändå att det borde ju vara något krav. Mm. Någonstans. Ja, men många glömmer ju bort hundens känsloliv i det hela. Att det här faktiskt är en individ som också har känslor. Ja. Och bara för att en hund slutar visa att känslor, att den morrar eller säger ifrån eller sådär, så betyder det ju inte att den har slutat känna på insidan. Nej. Så det ligger mig jättevarmt om hjärtat och jobba med insidan. Mm.
av hunden. Det känns som man måste få mycket stabilare, tryggare hundar också om man har den. Liksom. Mm. För låta dem vara den de är. Liksom. Det är så här, det är ju ofta vi människor som är jätterädda för att förlora kontrollen över hunden. Ja, men vad gör det om hunden kör 70 varv i vardagsrummet och river upp och ner på kuddar och grejer? De kanske behöver få utlopp för det just då. Det är så här, vad gör det? Vem ska döma dig? Nej, exakt. Liksom. Mm. De är också individer. Och sen valpar, det är väldigt. Ja, nu är det bättre. Förut så var det ju mer så här höga krav på valpar och sånt. Ja. Men det är ju bara bebisar. Ja, jag tänker också en hundvalp är ju en bebis. Det är därför vi inte ska få en hund just nu. Nej, för vi har precis kommit ur så här, vår tredje bebis är snart inte en bebis. Och då tänker man att skaffa en hund, ja då har man en bebis igen. Så att vi känner att nej, vi väntar med det en stund. För så är det ju verkligen. Mm. Det är ju en bebis. Mm. Fast en hund. Ja. Mm. Men det är klokt. Man ska skaffa hund om man känner att man kan. Man måste ha kan, tid. Ja. Ja, exakt. Man kan inte skaffa hund bara för att barnen vill liksom. Och bara, nej men det här är bara en hund. Det är så, det håller med. Det är också vilken liksom. Typ av hund ska vi skaffa liksom. Det är som ja, men, huskies, ja de är så fina. Jo men jag skaffade inte mina huskies för att de har blå ögon. Nej, jag vill ju ha en hund som kan utmana mig. Ja. Det gör de. Jo men det är exakt, då har du valt rätt känner jag. Jag vill inte ha en sån tror jag. Nej, jag tror inte jag orkar det. Men vi vill ha, eller vi. Du vill ha i och för sig också, det är också en familjehund. Ja. Du vill typ ha en golden. Liksom. Ja. Men för mig är det lite tråkigt. Jag vill ju ha en ridgeback. Och det är också en ganska barnvänlig familjehund. Liksom, sådär. Jag gillar ju Rottweiler också. Jag tycker de är de, fina. Ja, vi vill ju ha stora. Ja, de är magiska. Men lite lugnare än de här draghundarna kanske. Ja, men vad härligt. Det är kul. Kul att höra. Eller en tax, för de är så coola tycker jag. Ja, men de är lite härliga också. Det kan man ju ha som jaktkund. Det är som en lång pralin ju. Precis. Men hur mycket, ni har 600, nej 700 har ni. Ja. Hur mycket mat ger ni dem? Åh herregud, ja vi brukar beställa hem 500 kilo, liksom. Var, 500 kilo var tredje månad eller någonting. Oh, 500 kilo är inget mycket. 700 är det ju mycket som helst. Då är det färskfoder och så ger vi dem lite torrt. Så nu beställer vi för en månad sedan ungefär 350 kilo kött då, som de får. Och sen så har vi ju torrfoder också. Så. Shit. Det är några kossor eller älgar eller vad det nu är. Men det är bra om att det är rens från slakterier, tänker jag. Ja, just det. Mycket, ja. Ja, för det har också blivit modernt att säga det här med att man ska också ge hundarna bra mat. Det är ju jättebra för hundarna också. Det är som våra huskies och malamutes, de är ju ganska nära besläktade med vargen och sånt där. Och de äter ju, nu är de ju väldigt domesticerade från vargen såklart, men om man tänker så. De är gjorda för det. Ja, precis. Det vissa hundar kan ju, alltså de här kan ju bli rent av sjuka i magen, alltså få jätteproblem med magen om de inte får äta kött. För att de, det är det de är skapta för. Liksom. Så att vi blandar jättemycket både kött och torrfoder, så att vi har torrfoder som de får fodersöka, så att de får lära sig att dela på resurserna och sånt där. Och så blir det lite berikande, för mycket av deras liv går ut och leva flockliv, familjeliv tillsammans. Vi har ju, de bor ju ute dygnet runt, så har vi, men de får ju självklart komma in och vara familjehundar också. Vi vill ju inte förlora den delen, men man kan inte ha 700 inne samtidigt som väger 25 mellan 25 och 40 kilo, det går liksom inte. Det är buffligt. Och alla kommer inte överens heller för den delen. Så då gör vi så för att berika dem lite extra. Ja, det är jättebra. Ja, jag vet inte om det kanske finns folk där som tror att typ hundmat är vegetarisk. Jag har ingen aning. De kanske inte, jag bara tänker så att jag vet ju hur det är nu för tiden. Många kanske reagerar på att man ger hundar så här kött och bara så åh nej, så här, men vadå, det är väl... Det är rovdjur. Det är de gjort för att äta. Ja, liksom. De är rovdjur. Kanske man inte ska ha hund i så fall. Det finns ju insektsbaserad Det lät ju inte gott. Nej, det kanske, säger det de kanske är att människan ska börja äta mer av oss. Det är jätteproteinrikt. Det låter ju som sagt kanske inte så gott, men det är säkert jättebra. Det finns ju mycket. Det finns väl delar i världen som... Insektspraliner, vem vet? Who knows? Det finns väl delar av världen som redan kör på den. Har den dieten, absolut. Det är väl inget konstigt. Till och med levande sådana. Jag kommer inte ta del av det. Ja, men jag måste säga, det är ju super, vi kan ju prata i flera timmar, känns som. Men jag tror vi har fått höra
det mesta. Vi vill veta i alla fall. Gud, ja. Det kanske blir en part 2, vi får se. Men, kolla in er Instagram och Facebook. Och så om man vill komma till Fabriksgatan kan man gå in på Boka Direkt och sånt också. Ja, men så tänker jag att dit kan man ju bara gå. Och typ, ja, som bara sagt, jag vet inte om ni har tavlor uppe nu. Man kan gå in och bara kika hur det ser ut och kolla lite runt. Och finns kaffe. Köpa lite. Just nu finns det inga praliner. Nej. Det är på gång. Det kommer. Så att, jag har ju lite semester nu. Men ja, precis. Det kommer. Sen, då jäklar. Då kommer jag tycker du ska få ha lite semester också. Det är helt okej. Ja, men det låter bra. Ja. Vi får väl önska er en fortsatt sommar. Ja. En trevlig sommar. Ja. En fortsatt sommar. En fortsatt sommar. En fin sommar skulle jag säga. Men trevlig och rolig och härlig. Ja. Som sagt, jobba inte ihjäl er. Tack för att ni kom hit. Så tack själva. För att vi fick vara med. Tack. Ha det gott. Hej. Hej. Hej.